Marocki, nytt kontrakt med IF Elfsborg, hur känns detta? Det känns jättekul. Det är det man jobbar och strävar efter. Och det är ett kvitto på att de tror på mig också. Så nu är det bara att fortsätta jobba på, men det känns jättebra. Stort förtroende då givetvis för att fortsätta här på IF Elfsborg. Känner du att kan du känna lite mer bekväm? Ja, precis. Jag känner att jag har tid att anpassa mig och komma igång. Jag har haft lite tuffare start på säsongen här, eller karriären här i Elfsborg. Men jag tror och hoppas på bättre tid framöver, men det känns bra i alla fall. Vad krävs för att komma upp och hitta kanske en startplats under säsongen? Största del för mig är att jobba hårt. Jag är säker på att om jag jobbar och fortsätter med det jag gör, då kommer allt lösa sig. Du flyttades ju upp inför säsongen 2018. Du har gjort 2 år i A-laget. Hur har det varit? Det har varit mycket positivt och lite negativt också. Jag har lärt mig en hel del. Och första gången jag är med ett seniorlag från ett ungdomslag, och det har varit lite mycket nytt att ta in och så. Och samtidigt haft lite problem med att vara frisk. Men det har varit kul att vara med på planen. De matcherna jag har varit med på planen och de matcherna jag har suttit på sidan och kollat på grabbarna. Men jag hoppas på bättre år framöver. Vad känner du att du har utvecklat? Mestadels är jag väl anpassa mig till farten i Allsvenskan. Det är inte samma tempo när man spelar i ungdomslagen här. Så det mesta är väl tempot och tekniskt utvecklas man hela tiden, men skulle jag säga att anpassa mig till farten här. Tävlingssäsongen sätter ju fart redan nu här under lördagen, Svenska Cupen och sedan Allsvenskan här inom någon månad. Vad säger du? Vi är taggade. Jag är jävligt taggad och jag tror grabbarna också är taggade. Det var en rätt lång försäsong, hårda träningar och så mycket slit. Och äntligen går vi in i tävlingssäsongen och redan på lördag ska vi försöka göra en bra start för att kunna ha något att bygga efter. Så vi är taggade. Tack så mycket.